Peter Benson han gästar veckans Sparpod och Vi pratar SPAC, IPO och eh, yra på börsen. Kan du fortsätta? och Vilka bubbeltendenser ser vi? där ute? Sen blir det lite snack om fastighetsskatt och det allmänna eh, skatteläget, vad som kan hända här efter pandemivågen och alla stimulanspaket. Det här vill du inte missa. Nu tar vi och kör igång. Jag säger hjärtligt Välkomna till Sparpodden. Ny vecka, nytt Denna gång sitter jag här med Peter Benson. Hur är läget? Hej Alex, tack! Ja. Det är bra tack. Ja. <laughs> Härligt! Ja. Behöver du starta igång så här lite efter påsken? Ja, det här är ju den bästa rivstarten ja. man kan tänka sig, så ja. det är bara att köra. Ja. Äggtoddyn hänger inte kvar. Nej, det de värsta din dimmorna har väl skingrats. Tror jag. Okay, du, då? du verkar någorlunda pigg också. Ja, men det får jag nog ändå säga. Ja. Uh, Håller skenet, ja, håll skenet uppe. Det blev det, typ blev det? Första gången någonsin. Ja, trevligt. satt och handvispade där. Och lite konjak i, eller vad är det man ska i? Ja, det var det nog. Mm. Nån form av starkare... Eller Det var nog konjak. Ja. Men i vilket fall, sitta och handvispa där sockret och äggen Det mm. eh, var en upplevelse. Mm. Det är en, en, en riktig <laughs> hälsokost. <laughs> ah, kanske, inte. <laughs> kanske inte. Men du, det är inte bara eh, glatt humör över påsken. Det är glatt humör generellt sett på börsen det här året. Det är verkligen. Bra start. Mm. Jag får liksom så här känslan du är lite allmänt skeptisk. Så när det går så här bra på börsen, känner du då att det måste ner? Eller kan du liksom hänga med i glädjeruset? Jag ser det här som en personlig provokation. <laughs> det, det var poängen. Ja. Men det är ju fascinerande, alltihopa. Ja. Men här, ni, ni hade någon Nordnet live, va? Om, I ja. i var det april 2020? Ja, för typ exakt snart ett ja. år sen. Och, och Då skulle jag vara lite tuff och ta positionen att börsen skulle ner. Ja. Eh, och, <laughs> och Då, då har börsen redan fallit 30 då, så att säga. Ja, men Då hade den redan gått ner en del. och kanske gått upp lite. Då. Men, men det var ju tokfel, ja. kort sagt. Så nej, men Jag är bara förbluffad. Och, eh, man kan ju alltid i backspegeln säga att det beror på ditt och datt. Och hit och dit. Men, men eh, det är såna enorma stimulanser. så att liksom... Jag vet inte var jag ens ska börja. för att försöka förstå. Liksom, hur ska man värdera de här olika liksom krafterna som är i rörelse? Men, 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 men nu, när vi vet att coronakrisen är liksom huvudsakligen bakom oss i fall ja. och börsen tittar framåt, så, eh, så är jag inte så överraskad att, att det går ganska bra. Samtidigt som det finns det jättemycket bubbeltendenser därute där ute yep. Jättemycket. Så, så du är ändå lite positiv nu? Om du var negativ där i april förra året och sen lite positiv nu? då? Jag ser inte riktigt så. Är det en kontraindikator jag, tänker eller? Inte på det. jag tänker mer på det som att man ser olika så att säga eh, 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 risker eller positiva faktorer. Och, och det finns mycket av båda. Liksom. Och jag, jag har lite svårt att summera vad nettot av det där är i en enda åsikt, att man är positiv eller negativ. Men om vi kollar på affärsvärldens portfölj till exempel, så har vi nu tror jag 10-14 i kassan, mm. någonting sånt där. vilket är ganska litet för, lite kassa för av oss. Vi har ofta haft mer. Ja. Vi hade noll kassa vid årsskiftet tror jag eh, och det var lite av ett statement nästan. Mm. Eh, och sen så tog vi ner det lite. Och, och det är Mina kollegor är mycket klokare än jag oftast, så att de... Hade jag fått bestämma hade det nog varit lite mer kassa. Ja. Så det var tur att inte jag fick det. Då. <laughs> Bra självinsikt. Ja. Nej, men det, jag håller ju med dig. Det är otroligt svårt att eh, liksom, koka ner börstemperaturen till en mening. Eh, för mm. Den kan verkligen gå i alla mm. tänkbara riktningar, känns det som. Men eh, jag, jag delar ju den där bilden av att alla stimulanser eh, plus att du har haft både professionella investerare och retail-investerare som har köpt mm. i den här nedgången, vilket har varit helt rätt. Mm. Då, då får man ju de här momentumeffekterna som vi nu ser. Mm. Och momentum kan ju mycket väl fortsätta ett bra tag till. Tills det inte längre fortsätter. Ja, och... Men, och, och alltså, jag tror inte folk fattar hur mycket en triljon dollar är. Nej. Men det är mycket pengar. Väldigt mycket pengar. Och, och nu liksom... Nyss var det 1,9 triljoner. Nu ska vi prata... Det kanske inte ens heter triljoner på svenska. Det heter säkert något annat. Men ni förstår vad jag menar. Ja. Jo, men det är nog triljoner som är de här billions. Ja. Ja, nej. Ja. nej Billigare är en miljard. Ja. Ja, en biljans, en, 1 900 miljarder dollar. Det är var i varje fall väldigt mycket pengar till och med i USA. Och, och nu bara. Nu ska det vara in 2 triljoner 2 eller 3 triljoner. Liksom, de här stimulanspaketen och de siffrorna som, som rör sig runt här är ju enorma. Verkligen, verkligen enorma. Vi har lagt mer på den här coronakrisen än... Jag tror att man har lagt ner mer på den här nu än vad man har lagt på typ så här Vietnamkriget eller det är nästan uppe i, i nivå med andra världskriget. Ehm. Om vi pratar liksom så här stats eller så här fiskala ja. pengar ut i systemet. Liksom. Eh, och det gör man då i ett läge då det liksom någonstans borde vara så att säga nedförsbacke. Ja. Alltså, det är som att montera en jetmotor på cykeln när det inte är uppförsbacke för att klara uppförsbacken utan det är nedförsbacke. Ja. Det kan bli en ruggig fart. Det kan ju bli det. Eh, så, men som sagt, det här är ju ett, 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 ett lite överhettat klimat känner jag. jag enorma Det här enorma, Retail, alltså privatspararintresset. Och, och det, det är små, små bubblor överallt, så att säga. Men, men det kan alltid bli mer. Liksom. Och är det ESG-bolagen... Är, det är ju en bubbla, den är ju ganska mm. lätt att observera. Framförallt då de som sysslar med kanske förnyelsebar energi, vind, sol. Mm. Det mesta däromkring har ju fått skyhöga värderingar. Mycket kanske styrt av fondflöden som mm. har fått, extremt mycket tillförsel och som i sin tur att köpa de där bolagen mm. som gör att priserna går upp. Men sen kan man ju prata om tech har ju varit, liksom digitala bolag har ju varit kraftiga vinnare. Mm. De har ju klarat sig genom krisen och kanske kunnat ta steg fram. Sen är frågan då om aktiemarknaden har tagit ut väldigt mycket. Att man har prisat in väldigt mycket av den tillväxten redan här och nu. Ja, men Det är både och. Det här med all form av Clean tech och grön energi och allt som, allt som är grönt och ESG och hej och hå. Eh, många av de bolagen är ju jättespännande och gör ju jätteintressant och bra saker. Det är ingen snack om saken. Men, men det är uppenbart att flödena är så att säga för stora ja. för, för den mängden bolag som finns. Liksom. Eh, och, och det är ju lätt att förstå att det sitter en, en privatsparare eller en institution. Det kan sitta var som helst det är i amerikanska mellanvästern eller i Linköping eller var som helst. Och så tar man ett beslut. Jag vill gärna spara hållbart. Och så, så att säga, gör man det valet och det där summerar till enorma flöden in i de här eh, fonderna eller, eller strukturen eller vad det kan vara för någonting. Och, och, och det, det, det räcker liksom, utbud och efterfrågan kan inte mötas på ett annat sätt än att priserna ska upp jättemycket på de här sakerna. Och, och det är jättesvårt att säga om det här är... är det är inte tidigt i, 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 i cykeln, men det kanske är i mitten. Det kanske inte alls är i slutet. Liksom. Mm. Men, men det som är bubbligt med det är att det är så att säga, ogenomtänkta investeringsbeslut. Ja. Det tycker man kan vara ganska säker på att det är i rätt stor utsträckning. Men det är ingen skugga över bolagen i sig. Många bolag är jättebra. Så där. Det är inte det. Eh, och sen så är det bara en allmän så observation att det är, finns rätt mycket så här optimism där ute. Ja. Bostadsmarknaden ska vi inte prata om. Liksom. Priserna Nej. bara så här. Och, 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 och kryptotillgångar. Kryptotillgångar och, och eh, spackar kanske vi kan prata lite mer om sen. Men det är också ett utslag av optimism skulle jag säga. Ja. Och Det är kul optimism. Det är jättebra, liksom. men, men det är någonting som någonting brukar gå i vågor. Och nu är det mycket optimism. så, ja. så kan, man säga. <laughs> så kan man säga. Vi får se hur länge det bevaras. Ja. Men spackfenomenet, Den är ju lite, lite spännande. Nu börjar det komma till Sverige. Mm. Det har varit första här. Det är ju enormt stort i USA. Flera hundra redan. Det redan. Fler än om vi ser än vanliga IPO-er. Eh, och Då är vi bara ett kvartal in i det här året ja. och det har rest så ohyggligt mycket kapital. Mm. Nu kommer vi kanske inte se lika mycket kapital resas alltså lika många spackar här i Sverige. Eh, nu är liksom i startgropen mm. och det tycks gå lite långsammare. men, men vad, vad känner du här nu efter vi har sett första acq spacken eh, Köper du fenomenet? Ser du nyttan med det? Att Nej, det, men, det, att komma till börsen? det här är ganska intressant. Om man har liksom så här en, en, en bottom-up approach. alltså ja. om man tittar på det här en sak i taget. Om man tänker bara så här, Bure, deras SPAC, ACQ Bure... Eh, vilka har gått in i det här? Hur värderas det? upplägget Då tycker jag det känns helt rimligt och, och, och förståeligt. Och, och det, en, del, en del är väldigt skeptiska till SPAC. Och tycker bara, ja, men det här är bara... Eh, jag tar 100 kronor från fickan till högerfickan. Varför ska det värderas till 110? då liksom? för Det är fortfarande bara så att säga, pengar. som man börsnoterar. men eh, Eh, det man ska se på det här som, tror jag, är så att säga, optioner. att man, man skapar optioner som kan bli någonting annat. och Man kan tycka att de här pengarna var lika mycket, hade lika mycket så att säga, optionsvärde i sig tidigare. Men nu gör man det man gör optionaliteten i de här pengarna som ligger i ACQ Bure för att man har liksom ställt upp. Man har en styrelse, man har en, en, ett, en, en mission, man har liksom en, en, ett uppdrag. Det finns optioner från, till, till Bure som gör att de är incentiverade att leta reda på någonting. Så att det finns en option i att de här pengarna i ACQ Bure ska användas till någonting kul. Ja. Och det gör att de här pengarna är mer värda än om de bara låg i någon allmän bassäng någonstans. Liksom. Och sen så har Bure skapat en option åt sig själva som de får betalt för att skapa. Eh, och Det är optionen att titta på större bolag, mm. som de inte hade tidigare. så, så att det, det är utmärkt lätt att förstå det och, och, och gilla det på, på mikronivå. Men sen är det klart sen på makronivå... så här, Det kommer in hundratals påsar med pengar och alla bara jublar. lite, li där, där blir det svårt att förstå. ja men, men någonstans är det ju samma fenomen i USA, mm. Där är det, bara att det har blivit så väldigt många fler. Det finns säkert några sparkar mm. som har ganska bra incitamentsstruktur som kan till och med och göra ganska kvalitativa förvärv. Oh, ja, men de har men... blivit så många. Ah. Så att, <hör> Uppmaningen blir ju för investeraren att ha lite utkik framöver. Kommer det fler här nu i Sverige, mm. se till att vara nitisk och kolla just den incitamentsstrukturen. Mm. Är det rätt typ av investerare bakom? Har de goda anledningar till att just mm. hitta bra bolag? Det, det var det jag också gillade med ACQ. Att, men Bure har otroligt mycket incitament att faktiskt göra ett bra förvärv och likaså mm. de andra som har gått in. Och, och sen, med retailflödet så får man den där ägarspridningen mm. som behövs. Mm. Och, och, och en, en viktig poäng också, de har så att säga lagom mycket incitament. För, för det man har sett i USA är att det finns enorma incitament att göra en affär, lite liksom vilken som helst. Mm. Att liksom bara sprätta iväg de här pengarna på någonting. Att, att instrumentstrukturen i USA som jag uppfattar har ofta varit att eh, grundarna eller insiders eller sponsorerna eller vad man kallar det för. Mm. De får väldigt mycket betalt via optioner och annat om de gör en affär. Och Det spelar lite mindre roll om det är en bra eller dålig affär. Ja. Så man, man vill ha liksom lagom incitament. Och där, där tycker jag att Bures verkar väldigt välbalanserat. Att de, de har inte incitament att göra någon, någon, någon kokoaffär vilken som helst. Och de kommer antagligen vara tålmodiga och vänta in någonting som de verkligen själva tror på. Ja. Så det, det, det känns föredömligt. Ja. Men just det här med optionsjämförelsen, jag gillar den jättemycket. Mm. Och Det är kanske lite så man behöver se på det som en investering. Ja, men nu handlas det ju någonstans kring 110. Det, betyder att det har gått upp nästan 10 från introduktionspriset. Ingenting är nytt under solen, utan det är bara pengar som har kommit in på börsen. som nu då har blivit 10% ja. högre. Det är klart, om det fortsätter, då minskar ju det inneboende värdet i den optionen för dig som köper senare. Liksom, i, ja, ja, exakt. Alltså, nu kan du säga att du betalar då 350 miljoner kronor ja. för eh, optionen. Det är de här 10 procenten, liksom, premien i 350 miljoner kronor, och det är ungefär det du betalar då för att chansen att bureteamet hittar en intressant investering. Ja. Eh, och att det blir en bra avkastning på den. Då, såklart, så att säga. Ja, ja, det är svårt att säga att det är fel. Liksom. Ja. Eh, men, men som du säger, skulle, skulle aktien stå i, i 140 då skulle det bli en väldigt dyr option ja. och väldigt höga förväntningar på bureteamet. Och Finns det då ingenting presenterat i form av förslag på vad de ska förvärva så är det ju då ju väldigt väldigt ovist vad det är man mm, köper. Mm. Och Den är väl ändå befogad den eh, kritiken som jag märker en del lite mer värdeorienterade investerare har. Att De vet inte vad de får. Mm. Än så länge är det bara mm. en påse pengar. Mm. Och ja, det är, det är det som är optionen i det. Fast många... Jag hör inte till den som skulle köpa ACQ Bure på 110 kronor men, men jag, jag tycker inte att det är en konstig börskurs. Eh, för många är det ju tvärtom nästan en fördel att det, att det är grisen i säcken. För då är ju optionen helt gränslös. Ja. Det kan, kan bli vad som helst. Ja. Liksom. <laughs> Sen den dagen de presenterar ett faktiskt förvärv... Ja, vi ska köpa det här eh, plåtbockeriet eh, från Tjeckien liksom, eller nånting. Ja. Med, med, med P tal och omsättning. Och du vet, då, då, då försvinner ju optionen. Det, det, det finns ingen option kvar. Utan då vet du att det här blir, och mm. Då är du en grå, och tråkig vardag. Och inga drömmar är kvar, liksom. yep. Den kanske det kanske är ett bra pris på det här men ja. äh, Möjligheter. Det är det som aktierna ja. okay. oh, och Det är det här med att vi är i en optimistisk fas. Att, ja. att Folk tycker det är kul med optioner, folk värderar optioner ganska högt. Man låter liksom fantasin fara väg äh, på ett ofta sunt sätt, men på ett ibland kanske mindre sunt. Sätt. Ja. Men vad tror du då? Kommer vi se många fler spackar i Sverige? Finns det än så många bolag? i Sverige att förvärva? Ja, men Det är där det blir konstigt. Om du, som USA då, gör fler spackar än riktiga börsnoteringar... Det säger någonstans att vänta nu. alla de här borde ju köpa ett bolag. Alltså någonstans blir det, blir det lite konstigt. liksom. Alla de här kan inte göra en fantastiskt bra affär. För det betyder att... Ingen kan säga att inte Bure kan göra det, men, men det är svårare att säga att alla de här 400 eller vad det är i USA ska lyckas med det. Liksom. Ja. Och då, då ska de helt plötsligt ta en väldigt stor del av eh, transaktionsmarknaden om man tänker sig liksom halvstora eller större bolag som är ute till försäljning. Mm. Då ska Spackan ta en ganska stor del av dem, det kommer att vara konkurrens, bla bla bla. Ja, och man får ju samtidigt ju komma ihåg att börsen är egentligen inte det är ingen magisk plats där nåt nytt händer. utan Det är samma bolag. Mm. E, e, ena dagen var det onoterat, andra dagen är börsnoterat. Mm. Ja, och börsen är egentligen bara en facilitator för att kunna resa mer kapital. Det alltså är mm. ingenting särskilt mycket nytt under solen, Skapa lite likviditet för ägare. och så vidare, men nej, nej, men... I, i den där, eh, Jag kan ju fatta där varför det vänder sig i magen hos en del. när man ser att Det är flera hundra spackar. För, för Då påminns man ju kanske om att börsen är ju ingen magisk plats. Mm. Det är bara ett av många ställen där bolag kan få likviditet. Mm. De skulle lika väl kunna förbli onoterade. Mm. Men man fattar ju att i det här optimistiska scenariot så har du en vinning i att gå till börsen. För att mm. få en högre värdering. Det finns jättemånga... Liksom... Det finns ju många fördelar ja. med börsen. Ja. Men det, det pratar ju om att det är väldigt många som vill springa dit bara för att springa dit. Ja, ja, men så är det absolut. Och, och det ser man ju i, i IPO-flödet nu också. Vi har ju Affärsvärldens IPO-guide där vi granskar alla noteringar och nu tycker jag man ser att det är en ganska stor andel som är ganska opportunistiska. Ja. De har haft ett jättebra fjolår tack vare corona. Det är olika här inredningsföretag eller eh, företag som har haft en, som varit liksom relativa vinnare på eh, lockdown helt enkelt. Och en, del, en hel del andra liksom lite så här opportunistiska noteringar som och det är inget fel på opportunism, men, men det är ändå en observation. att det är någon som tar i flykten och som då, tar då, då, då ska man liksom tänka till två gånger ja. innan man hoppar på sånt själv. Ja, för det som är intressant med hela SPAC och IPO-fenomenet är ju att... Det, andelen varför man går via SPAC-vägen för att det anses som lite för komplext kanske för ett bolag att driva processen i egen hand. utan Det är, en, det är bakdörren in till börsen. Så att säga. Mm. Det går snabbt och lätt. någon har redan gjort processen av att få ägarspridning, få alla prospekt godkända och så vidare. och Så vidare. Så ska det bara gå snabbt och enkelt och så kan man komma in. Det finns ju många andra sätt man kan göra det. Direktnotering är ju ett sånt. Mm. Spotify är väl ett av de kända exemplen som bara direktnoterade sig på, om det var NYSE. Ja, i Sverige såg vi det här Decennio. Ja. Som är står på sådana här... Alltså planscher, affischer, ramar och sånt. 10-12 miljarder i börsvärde, tror jag, mm. när de gick in. Så det går ju? Jag menar. Det, det går. Och, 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 det är en intressant modell. Och Det finns jättemånga... Liksom. Men det är också... så här, En direktnotering kommer inte vara lika lätt i ett, i ett tjurigt, grinigt, inte bullish, börsklimat. Nej, exakt. När, när det går ner lite mer, då, ja. då blir det lite tråkigare. Mm. Eh, för det finns ju hela den här av att bygga uppmärksamhet och få in ett kapital och få de där köpflödena som gör att kursen håller sig och kanske till och med kan gå upp. Mm. Det finns en önskan från alla parter, både rådgivare, bolaget, eh, entreprenören som eventuellt mm. säljer eller behåller, privatsparare som köper. Alla vill att det ska gå upp. Mm. Eh, mm. så att det, det kanske behövs de här lite mer komplexa processerna där det behövs resas kapital mm. och det behövs eh, informeras och upplysas om det. Mm. Ja, men det är kul med lite, så att säga, lite innovation på börsnoteringsområdet ja, ja. vilket både SPAC och direktnoteringar representerar. Ja, för någonstans i slutändan, och som investerare vi gillar att det finns ett urval, fler bolag på börsen som vi kan välja mellan. Sen blir ju det alltid ett val. Och det är ju där analysen kommer in i bilden. Mm. Att försöka förstå är det här en bra investering. eller inte? Mm. Men jag håller med. ju fler bolag är in på börsen, ju trevligare. Då har man fler att välja mellan. Mm. Uh men ja, det, det är kul. Det, det är ett spännande klimat. Det är kul med optimism. OMXS30 är upp 18 från årsskiftet. Ja, det är otroligt. Och det är, jag tror att varenda bolag i det där indexet är upp. Uh, så att, mm. Då pratar vi ju både tillväxtsidan och de kanske lite slöare växta mm. mm. som har varit lite permitterade. Ja, det är i alla fall två årsavkastningar ja. på ett kvartal. Liksom. Borde man inte bara... Tacka för kaffet då. Ja. <laughs> nej, det är det funkar ju sällan så på börsen. Det funkar sällan så och, och det har förlorats mer pengar genom att folk har försökt tajma. Eh, och, alltså, det har förlorats mer pengar på att stå utanför börsen än, än på att vara på börsen. Ja. Om vi säger så, att man försöker tajma nedgångar och sälja på toppen. Det, det har varit en mer... Eh, Ett lynch citat Ja, det, är, ja, det är kanske det det kanske det är, ja. Man han, ja, han menar på att det är mer pengar som har gått förlorade i, i att försöka anticipate. Ja, en gång ja. ja. Och det, det, det stämmer, det, köp, det köper alla gånger. Ja. Eh, sen finns ju riskkomponenter där också. Att det, det finns ju lägen då man kanske inte ska ta risken att vara kvar på börsen. Eh, men det, sen är det inte hundra eller noll heller. Nej, det är det inte. Mm. Men eh, det känns som att ni på affärsvärlden har ändå haft ganska mycket att göra. Både vad gäller att liksom, ni analyserar i bolagen som är befintliga men också IPO-guiden. Den ni ja. plockar in rätt mycket. Ja, det har varit mycket. Vi har, ju, vi, vi, vi har ju som policy att analysera allt som ska in på börsen. Och så, det har varit fullt upp kan jag säga, i, eh, i år eh, med IPO-analyser. Eh, och vi har väl hittat en del vi har gillat. Eh, men, men det är ganska mycket så att säga, någonting vi gör för att det finns ett stort läsvärde och ett stort läsintresse snarare än att vi egentligen tror att det kommer komma fantastiska köplägen via IPO-vägen ja. för de som är riktigt bra, eh, som vi också gillar. Idun Industrier till exempel. Ja, men den har gått upp 100 nu och man fick väl liksom mellan noll och inga aktier ungefär ja. i tilldelning. Så att det är liksom lite så akademiskt. Eh, eh, det är jättekul att analysera dem och, och, och våra läsare är jätteintresserade av det. Men... Eh, de bra får man ingenting... De riktigt bra får de man dåliga. väldigt lite tilldelning i och de, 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 de och sen finns det ganska många som, är lite, som man kan vara lite ljum till. Liksom. Ja. <laughs> Där kan man få rätt mycket tilldelning. Ja, ja lite så kanske. Ja. Det, är, det är vad det är, fenomenet. Mm. Men du Peter, en annan intressant aspekt. Jag läste en ledarkrönika från dig mm. för någon vecka sen. Fastighetsskatt. Just Det Det är ett otroligt <laughs> intressant ämne. Ja, det rör en del känslor. Det är ett brännbart ämne. Man... Brännbart. Ja. är Brännbart. Du ju... En av de få kanske, som ställer sig väldigt positiv till det. Ja, jag är, jag är faktiskt det. Och, och jag skrev en krönika 2006 när, när, när Alliansen kom till makten och, och sa att de skulle ta bort fastighetsskatten. Då sa jag att, gör inte den här dumma grejen att ta bort fastighetsskatten Det Ni kommer att ångra er, det här är jättedåligt. Fastighetsskatten är en väldigt bra skatt jämfört med andra skatter. Men de lyssnade inte på det, utan de tog bort den. <laughs> Attans! Attans. Och det, det har ju blivit faktiskt precis så som man kunde förutspå. Det som händer är inte att boendekostnaderna går ner. som folk säger. Utan De går ner för de som redan sitter på sitt stora hus. Ja. De får lägre boendekostnader. Men det som händer på en marknad bland människor som vill ha ett bra boende, och boende är ganska mycket en relativ grej. Att det du tycker är bra är för att du, du jämför med antingen andra i din närhet. Vad då, hur bor de? Eller relativt... Hur ligger det här jämfört med ditt arbetsplats eller skola? och såna här saker liksom. och Det som händer på marknaden är att man bara budar upp priserna. Så att du, du kostar ungefär lika mycket eh, underliggande att bo, men fördelningen mellan Eh, eh, olika utgiftsposter ser annorlunda ut. Så att istället för att betala ganska hög skatt så betalar du ännu mycket mer i eh, kapitalkostnad eller räntor. Ja. Men, Och Det är det som har hänt, med råge. Om vi bara ska förklara för lyssnarna. Fastighetsskatten som var då fram till 2008 eller när de tog bort den, den var ju en procent på fastighetsvärdet. Ja. Och var den, den inte drog... 1,5? till 1,5 Kanske. Till och med var, ja. Det var på taxeringsvärdet, och det var lite lägre än marknadsvärdet. skulle det vara. Men, men det, det var en... en För en, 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 en bra villa i, i en storstad så var det en ganska betydande peng. Liksom. Ja. Det var ett antal tiotusen per år som, som, som man skatter. skatt ja. där. Eh, den togs ju bort, vilket då gjorde... Det du säger är egentligen att innan ja, det kommer till boendesituationen det blir så väldigt tydligt att människor anpassar sitt boende efter sitt kassaflöde. Ja. Eh, och, och När den skatten försvinner då har man plötsligt mer pengar över i månaden mm. som du då gör att du kanske kan buda en större ja. lägenhet och så, så det... betala ännu mer ränta. och så så är du ändå netto. Exakt, så Det som så. händer med en skatt, är, när du tar bort en fastighetsskatt, är att det är en förmögenhetsöverföring till de som äger bostäder idag. Det är det enda det är. Ja. Och det är en ganska stor förmögenhetsöverföring och den, den kommer på bekostnad av de som ska köpa en bostad längre fram. De som köper en bostad längre fram får, får samma så att säga totalkostnad för det sätts liksom av, av, av marknaden kan du säga. Men den totalkostnaden blir mycket mer tiltad mot att du ska ha stor kapitalinsats, stor kapitalkostnad och höga Eh, amorteringar och räntor. Nu är inte räntorna så höga, då, men det är av andra skäl. Så att säga. Men de, och vinnarna är ju de som exempelvis jag själv, jag talar liksom mot egen sak här, eller mot egen bok, eh, som, som har haft ett, ett bra boende under hela perioden. Det är ju sådana som vi som får en enorm förmögenhetsöverföring till oss på bekostnad av, av yngre generationer. Så att min synpunkt är den här att i Sverige är ett av våra stora samhällsproblem är att det är rätt svårt för unga människor att bosätta sig på ställen där det finns hyggliga jobb. Liksom. Ja. Och särskilt när Finansinspektionen och Riksgälden och andra har infört massa krångliga krav runt hur, hur får man får vara belånad och amortering hit och dit. och allt det här. Men är fastighetsskatten lösningen på det problemet? då? Eller är det, det, är en, nej, men det är EN lösning. Eller så att säga, det är, återigen så här... Det var himla dumt att ta bort den. Det är svårare att återinföra den. Ja. Uh, men det är en lösning, absolut. är det en lösning. Ja, men... för att, för att, och, om du tänker i ett extremt scenario där, en, en, där du har en väldigt hög fastighetsskatt. Då kommer det vara väldigt billigt att köpa ett boende. För att en så stor del av din boendebudget kommer gå i den här skatten. Just det. Så att marknaden kommer då pressa ner priserna jättemycket. Det kommer ju ha andra samhällsekonomiska problem. Men ja. sagt... <laughs> för många är nu skuldsatta. Upp Japp, exakt. Så, så att, ja exakt. Det är ingenting jag förespråkar och, och det är ingenting som så att säga, jag tror kommer att hända. Men, men... Men det är en del av lösningen. Och sen är det så här att, återigen, jag talar emot egen bok här, men, men de som har haft det bra de sista liksom 10-20 åren har ju fått det oerhört mycket bättre. Aktien har gått upp, bostäderna har gått upp. Man har fått massa olika skattelättnader från Alliansen. Hej och hå. Och så har de inte lyckats höja skatterna så mycket som de har velat. Så att liksom, det finns något slags klassperspektiv här också, där, där det har varit väldigt gynnsamt för en grupp som har det väldigt bra ja. från samhället. Och, och, eh, det är ingenting jag önskar, men jag tror verkligen att man ska tänka sig framöver att det kommer komma en backlash här. Det kommer komma en backlash med högre skatter. Och, ja. och det, det ser vi ju överallt. Liksom, att det är diskussioner om, om högre bolagsskatter det är diskussioner om förmögenhetsskatt, arvsskatt, fastighetsskatt, inkomstskatt. Man ska lägga på mer skatter. och Delvis är det motiverat, och delvis är det missriktat. Men den diskussionen finns där. och det är, Den är ju liksom riktad mot så att säga, vinnarna, systemets vinnare. Ja, men nå, nå, någonstans så Efter de här stimulanspaketen som har levererats både i Sverige, USA och ja. runt om i världen, någonstans behöver de där finansieras. Och inte om du frågar vissa, då kan man bara trycka mer pengar. Men, men okej, okay. om vi är lite gammaldags, om vi lite gammaldags och lite realistiska ja. så, så kan det ju vara så att någon behöver finansiera ja. dem, inte bara våra framtida pensioner. Nej. Så då är det ju, det finns ju många olika. Det låter ju på dig som att så här, generellt sett är det inte för högre skatter. Men... Absolut inte. och, och men, min poäng är så här att det kommer komma en backlash. Ja. Och, och Ska vi välja bland eländet här, så är fastighetsskatten en, en the lesser evil. Ja. Alltså det, är en min, det är den minst dåliga saken. Och Den har ganska många samhällsekonomiska bra eh, effekter. Så att Den går inte att fuska med. Eh, du hjälper i någon mening kommande generationer att komma in på bostadsmarknaden. Eh, så, så att den är, den, och de andra alternativen i den här kategorin... liksom. Eh, backlash mot de rika, om vi kallar det för det, de är jättedåliga. Alltså, arvsskatt och gåvoskatt är superdåliga skatter. För Det har vi redan testat i Sverige på 70-talet och hälften av alla rika flyttade utomlands. Mm. Då förlorade vi liksom enormt mycket på det. Ja. Det är helt enkelt inget bra. Och Det är väl man är lite orolig över nu med exempelvis höjda bolagsskatter, mm. att bolagen bara förflyttar sig sina skattevis eh, hemvis till andra länder. Ja, Det var som någon sa. Att det här, det, det, f, arvsskatt, förmögenhetsskatt och, och en illa konstruerad bolagsskatt är förmodligen bara ett riktat branschstöd till skatterådgivare och jurister. Ja. <laughs> för att Staten kommer inte få några mer pengar på det här. Nej. För, för det, det, är helt enkelt, det är för svårt att... Eh, ett, eh, det är för svårt att... Eh, ett system utan jättemånga luckor. Och Ska du täppa till luckorna, då är du en väldigt repressiv stat. där du i princip inte får flytta utomlands. Just det. Men Fastighetsskatten blir väldigt tydlig. då- för Bor du där, så kommer den drabba dig. Den är svår att undvika. Så att säga. Den, är, den är väldigt transparent och enkel. Ja. Man kan diskutera vad, vad exakt är ett hus är värt. Är det värt liksom 7–8 miljoner, miljoner? hit och dit? Men, men, men vi vet ungefär vad hus är värda. Liksom. Ja. Och, och det där är inte speciellt svårt. Vi har jättebra data på allting. Det går inte att fuska med den eh, normalt sett. Man kan också bygga in massa, massa mekaniker i det här som gör att du om du är låginkomsttagare, att du får anstånd med den till exempel. Mm. Eh, så att den inte slår jättehårt mot, mot den här då gruppen eh, mångmiljonärer med låg inkomst. För det är det vi talar om. Ja. Folk som har ett jättevärdefullt boende men inte så hög inkomst. Och den gruppen finns ju och den är inte jätteliten. Eh, men även, även de. Mår ju bra av, eller så här, vi, måste, vi måste alla förhålla oss till den värld vi lever i. Och, och en grej som Sverige har problem med är ju att vi har en enorm bostadsbrist samtidigt som den genomsnittliga bostadsytan är en av de högsta i världen. tror jag. Mm. Vi har enormt mycket boende per, per, per person. Och Det är, inte för att peka ut någon, är ganska Det beror ändå på att ganska många äldre sitter i väldigt stora boenden. Ja. Och, och det var ju retoriken lite, att det går inte att tälja guld i de där väggarna när man nu skulle nej, ta bort. Nej, men man kan flytta. Faktiskt. Man kan flytta, ja. och, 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 Eller så kan man bo kvar, men då kanske man får, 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 får leva med att ens mångmiljonförmögenhet, förmögenhet lite av den går till Magdalena Andersson varje år. Ja. För det är det det handlar om. Det är inte liksom att man tar från de fattiga här, utan man tar från de som bevisligen har en stor förmögenhet. Men om man ska vara lite... Och vad blir det här i månaden? Säg att det blir 1 procent. Då var fastighetsskatten bara på hushåll. Men man kanske behöver göra det bostadsrätter också. Men man borde göra på bostadsrätter ja. också. Och säg, att, säg att någon har en boende värt 5 miljoner. 1 procent på det, då är det 50 000. Då är det ungefär 4 000 i månaden. Ja. Det är mycket pengar. Så man borde, om man ska införa det här, då ska man ha, ta det i mycket, mycket små steg. Att man, liksom, man tar ett beslut idag om att det ska införas över tio års tid och sen så höjer man med liksom en tiondel per år. Ja. Och då, har du en, då vet du att du, de kommande tio åren så får du 400 spänn i ökad kostnad per månad, per år. Och kombinera det med ett sänkt ränteavdrag då kanske? Eller? Kanske det. Det borde man passa på att ta bort också nu när räntan är så låg. Ja. Nu kostar det rätt lite. Men, men det här är ju... Jag är bara ute och är hobbypolitiker politi här. Ja. Eh, mycket talar för att det här inte kommer att hända. Det att hända. Hälften av svenskarna äger ju sitt bo boende. Lite mer, tror jag till och med. 60 eller någonting sånt. Ja, ja, Och Det beror ju mycket på att vi har en så dålig bostadspolitik. Att, att eh, Det byggs... Eh, man har gynnat... Man har gynnat bostadsägande på massa sätt som har delvis varit bra, och delvis varit dåligt. Och sen har man ju tack vare hyresreglering då, effektivt hindrat byggandet av nya hyresrätter mm. och fått många hyresrätter att konverteras till bostadsrätter. Och sen så har det då med hyresregleringen skapat den här stelheten som gör att folk bor kvar. Vilket är ett annat skäl till att vi bor lite fel så att säga. Många bor lite för stort och väldigt många andra bor väldigt mycket för trångt. Just det. Men... <t> Du, du kanske inte blir superpopulär nu, bland alla hemma. Nej, säkert inte. <laughs> säkert inte, men du kan leva med det. Men vad, vad tror du då, är det realistiskt? Det känns ju inte som att politikerna har flaggat särskilt mycket för de här nej, skatter nej, nej, det är ju vänstersossar som har gjort det, och det säger ju väl allting egentligen. Och de har ju den här klassretoriken då, att, att vi måste straffa de rika. Just det. Och just den bevekelsegrunden ger inte jag så mycket för. <laughs> Men jag tror ändå att de, har, de är någonting på spåren i att, att det kanske är dags för någon typ av liksom kalibrering av eh, hur samhället ser ut nu. När, när bostadsägare, aktieägare, höginkomsttagare har fått det väldigt mycket bättre och väldigt många andra grupper har fått det väldigt mycket sämre. Så att liksom, och, ska, och ska, ska det bli en ytterligare beskattning så, så bör vi sikta på fastighetsskatten. Och en jätteviktig poäng för mig är att vi ska inte ha ett högre skattetryck utan då bör man sänka skatten på arbete istället. Just det, för att jämna ut det. Ja. och framförallt då kanske mot de låginkomsttagarna. Där kan man ha olika syn. Det, det vore ju en poäng att ta bort värnskatten också så att säga. Mm. Eh, eller den kanske är borta nu, men sänka, sänka, sänka marginalskatten i varje fall. Ja. Men eh, all, alltså all sänkning av all skatt på arbete är ju oerhört mycket mer gynnsamt för samhället. Just det. Nej men okej, okay, det finns ju en falang då som kanske skulle se sådana här skatter men det är inte så sannolikt att de får igenom det. Eh, nu går vi ju till val för nästa år. Det måste ju vara ett stort paket. Det måste vara ett stort paket. Ja. Men någon form av skattereformering, kanske inte en helhetsreformering, kommer ju kanske inte ske. Men ja, det, det, jag, tror, jag, jag, tror, jag tror inte att det är så himla otänkbart. Alltså, inte, det kommer ju inte hända nu innan det här valet. Men någon gång så tror jag en, en ett större paket där du, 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 du sänker vissa skatter eh, rejält och sen så, så höjer du vissa andra och nettot kanske är ungefär noll. Ett sånt paket skulle kunna gå att trumfa igenom. Liksom. Ja. Det, det har vi ju sett förr. Det var Folkpartiet och sossarna och, och någon till som gjorde det för eh, vad är det, 25 år sedan, 30 år sedan kanske. 30 år sedan är det nu. Det låter som att det är, dags för... det är dags för ett nytt, tror jag. Ja. Men är det verkligen en så brinnande fråga att det kommer att vara en valfråga? för nästa år? Nej, det hinner det nog inte bli. Nej. Men, men någon gång kommer det att bli det. Men, men jag tänker att det är ändå lite ett brinnande läge. Det är Många nya stimulanspengar som har varit ute i cirkulationen. Man har löst det kortsiktigt genom att bara öka mm. på obligationsköpen. Mm. Och nu höll jag på att säga att det kan man inte göra i all evighet. Men... Jag tänker att man inte kan göra det i all evighet. En del har inställningen att det ska fortsätta i all evighet kanske, men jag tänker att någonstans behöver man ju lösa det. Vi får se vad som händer ja, i USA med höjd bolagsskatt, om de går igenom med det eller inte. Ja, om man tar obligationsköp debatt. och sånt där så kan man ju titta på Japan. De, de har ju en statsskuld som är off the charts, mycket högre än alla andra. Deras ja. centralbank köper jättemycket av allting. De har dessutom i mycket konsumenter som köper sin egna statspapper så att säga. Men, men det är uppenbart att, att man kan spänna den här bågen ganska mycket längre än vad man trodde för några år sedan. Ja. Och hur långt den kan spännas, vet ej. <laughs> <laughs> vet ej. Men, men ja. eh, det är inte sunt, kan jag känna som liksom mag, magkänsla. Nej. Eh, att spänna bågen för långt. Men, men den, den, den verkar gå att spänna för bluffande långt. Alltså. ja det, det, det är verkligen någonstans där. och Jag tror ändå att många upplever... Det är långt ifrån alla som upplevt deras tillgångar ökat i värde så pass mycket de har gjort senaste året. Men ganska många mm. har ändå sett både fastigheter och aktieportfölj stiga ganska mycket. Mm. Och en hel del känner sig nog rikare än någonsin. Ja, det är facto. Om vi bara tittar på siffrorna så är, det, så är ju hushållen rikare än någonsin. Ja. Eh, det är bara det att den största förmögenhetsdelen är boendet. och den, den den typen sett måste du ha. Men ja. du har sluppit amortera på den nu och under ett år. Ja, och man känner sig som sagt förmodligen rikare. Men, men sen kanske man har något, något, något barn som ska köpa sin första bostad. och det, då är det inte lika rätt. Liksom. Nej. Nej, för det, det är så höga priser. Mm. Vi får se vad det leder till ja. för olika skatte reformer hit och mm. dit. Det är intressant att höra. Vi får väl se vad lyssnarna tycker om dina tankar och förslag på fastighetsskatt. Jag vill bara en gång säga att jag, jag är verkligen inte för högre skatter, men jag Nej. tror att man måste vara selektiv med vilka skatter man ska ha i samhället och då är fastighetsskatten en av de mindre dåliga. Och, och, och givet det läget vi har nu med bostadspriserna så, så behöver vi... Liksom, vi, måste liksom, vi måste tänka igenom ett sätt där unga människor kan köpa en bostad utan att först spara ihop så här, 3 miljoner Japp. Eller vad det är som folk behöver i storstäderna. Ja, ja. du, du talar ju inte i egen bok, utan du talar emot din egen bok. och Det är om något eh, ofta en frisk ja. Nej men Jag tror att, jag tror att det var så att säga landet behöver. Och ja. det, så Det är egen <laughs> bok på det sättet. Ja, ja, ja landet ja. Sverige. Ja. Sverige AB. AB Vi Sverige. får se vad det blir med det. Ja. Du Peter, stort tack för att du kom tillbaka till Sparpodden. Tack, Alex. Alltid lika kul. Det är alltid lika trevligt ja. ja. Tack. Och till er lyssnare, vi hörs och ses igen nästa vecka. Ciao!